det något problem? Ja, det går en statlig skola. Är det inte allemansrätt i Sverige som det är i Norge? Nej, inte när knugdelar på makten. Jag skulle vilja ha en skola till... Ner på knö! Jag skulle vilja ha en skola till alla barn. Williams utbildning är den enda utbildningen. Snälla. Nu är det slut för dig. Ner på grann. Ja! Så till! Du följer mig. Du följer på sådant här. Ja, men vad... Kom igen nu, snabbare! Jävla bajs, nödig! Tagning! Oh, tu es muy bonita! No hablo español! My name is Dick Laser and you're watching ABC News. Latest news from Sweden. Rebels are mobilizing their forces and more people are joining riots. Now you will see the latest speech from the Knut of Sweden. Var hälsad invånare i Sverige. Idag står jag, Knug William, den första framför er för att skapa historia. Idag är dagen då upproret slås ner och dagen då vi återgår till stillhet och fred inom landet. På grund av de hemska rebellerna så står min tron på skakiga stenar. Vår trygghet är hotad. År efter år har jag hört klagomål från så kallade frihetskämpar. De vill skada vår välfärd. I denna tid av oro så ska vi stå enade som ett folk, en nation, en kraft. Jag har en dröm om ett ännu starkare Sverige. Jag har en dröm om att vi alla kommer stå enade och frodas tillsammans under mitt styre. Jag har en dröm om att även Sverige, som en gång var en hemsk demokrati, kommer kunna resa sig och bli en oas av enhet och disciplin. Denna dröm kan bli sanning om ni, kära medborgare, står med mig i kampen mot rebellerna för att säkra våran trygghet. Leve revolutionen! Fånga mig nästan där.